Ja, så har turen kommit till rättsväsendet. MeToo-upproret har nått rättsväsendet alltså. Och idag så publicerar 4445 kvinnor sina fruktansvärda och kränkande berättelser i Svenska Dagbladet. Och vi ska nu höra några av dem. Ett litet exempel här. Jag blev bjuden på ansenliga mängder alkohol på en privat middag hos en föreläsare på juristprogrammet och somnade på hans soffa. När jag vaknade hade alla andra gått hem och han hade sex med mig. Efteråt så erbjöd han sig att ringa en taxi. Personen i fråga har även arbetat som hovrättsdomare. Det här handlar alltså om sexuella övergrepp och trakasserier som har begåtts av människor som ska företräda oss i rättsväsendet. Ja, det handlar om rådmän, hovrättsdomare, kammaråklagare, advokatbyråchefer och delägare. God morgon säger vi till Elisabeth Massifritz, advokat som själv är i branschen. 4445 kvinnor. Är du en av dem förresten? Nej, jag är inte utsatt och har aldrig varit utsatt. En gång var det någon som kallade mig för Lilla Stumpan, en försvarsadvokat. Och det var både första och sista gången han gjorde det. Men jag har aldrig heller haft en beroendeställning till min chef. För jag driver ju en egen advokatbyrå och hos oss jobbar det bara kvinnliga advokater. Och där förekommer inte sånt här. Men jag träffar många, jag företräder många som förstås utsätts. Och det här som vi har sett i uppropet nu, det är ju förkastligt. Ingen kvinna ska behöva få utstå någon form av sexuella trakasserier, sexuella ofredanden eller andra övergrepp från en chef, varken på arbetstid eller på fritid. Nej, men det håller vi ju alla med om. Ja. Och jag tror att liksom varenda fall är ju förskräckligt. Men jag tänker att det finns ytterligare en aspekt när vi pratar om de som ska företräda till exempel våldtäktsoffer. Ja. Eller som ska döma i våldtäktsfall. Förtroendet för rättsväsendet är ju tyvärr naggat i kanten redan. Och det här gör ju inte saken bättre. Det här visar på att det här med attityder, värderingar, sexuella övergrepp och trakasserier förekommer även i vår bransch. Och det är extra allvarligt när det kommer från jurister som ska förespråka lag, rätt och människors rättigheter och lika värde. Det blir ju allvarligare när de också går ut och är plötsligt förövare. Och vem vill exempelvis ha en domare som på arbetstid trakasserar eller begår övergrepp mot sina notarier och sen sitter och dömer i sina mål? Eller historier om advokater som ber sina medarbetare att undersöka hur kvinnor som har blivit utsatta, hur de har varit klädda och så vidare. Som medvetet gör det. Det här tycker jag advokatsamfundet har ett ansvar. Och jag tycker inte de tar sitt fulla ansvar. De borde granska alla advokatbyråer och kräva rapporter. Sen tycker jag alla utsatta definitivt ska våga, inte bara genom ett upprop, våga göra en polisanmälan. Våga göra en anmälan till DO. Och det här är ju faktiskt också en diskriminering mot kvinnor och ett arbetsmiljöproblem. Och även där kan man vidta åtgärder och göra en anmälan. Men hur ser strukturen ut då, om vi säger på en byrå helt enkelt då? Alltså det, som jag förstår så är det oftast delägare och det är många då advokater som kanske hamnar i jurister som hamnar i någon slags beroendeställning. Ja, då till, absolut. Ja. Så här är det i affärsbyråerna men också vissa advokatbyråer med inriktning på humanjuridik. Det är ju en väldigt konservativ bransch. Det är en väldigt hierarkisk bransch. Klassiskt manlig också. Klassiskt manlig. Och det är också så att chefer med makt är majoriteten män. Och det finns väldigt många unga kvinnliga biträdande jurister som förstås hamnar i en beroendeställning och som förstås av naturliga skäl inte vågar vidta åtgärder. För det är inte chefen och partnern som får gå, utan det är ju faktiskt den biträdande juristen som får gå. Så att det här är ju ett problem som vi måste se över. Och jag ser allvarligt på det, extra för att det kommer från jurister.
Det var en historia som jag läste bland många av de här som verkligen får att vända sig i magen över hur de här människorna, männen, har betett sig. Mm. Som handlade om en chef som hade köpt prostituerade. Detta anmäldes, detta påtalades och delägarna valde att inte göra någonting åt det. Ja, förkastligt. Riktigt illa. Då är det inte bara en förövare, utan då är det ju flera. Ja. Men det är vanligt, det ser vi i alla de här branscherna, även i juristbranscherna. Är det någon som sitter med makt? Och makt är ju ofta förknippat med pengar. Då är det väldigt viktigt att man skyddar den personen, lägger locket på. Och sen gör man sig av med de som är besvärliga och anmäler och vågar kanske säga ifrån. De ska tystas ner. Men kan det här även drabba så att säga tredje part, om man säger så? Att vi säger då att en byrå då får ett, någon som är av sig, kan du hjälpa och företräda mig i det här fallet och så vidare. Och så vet kanske den biträdande, jag har själv varit utsatt för det här. Och så går man till sin chef och så kanske den personen har varit den som har tafsat och trakasserat, och kanske, men sådana där fall ska inte vi ta. Mm. Då kanske det kommer upp även vad som har hänt på vår byrå. Tror du det finns en sån risk att man då liksom... Ja, det tror jag, men jag tror det största problemet ligger i den här beroendeställningen. Mm. Man har chefer, man har partners, man har män som sitter i sina fina blåa kostymer med makt och pengar. De sitter kvar och de skyddar man, och de är ju liksom viktiga för byrån. Mm. Och sen har man de unga kvinnorna som ska slava och jobba och rätta sig efter cheferna och vara tysta och acceptera de här övergreppen. Men det här måste vi se över. Det här är allvarligt och det är ett hot också mot hela juristkåren. Så jag vill omgående se en förändring på alla arbetsplatser som omnämns i uppropet. De måste ta sitt ansvar. Jag skulle vilja avrunda med, eftersom det fanns så väldigt många historier, vi kan naturligtvis inte läsa alla, men jag skulle vilja avrunda med en kvinna som berättar när hon var nyutexaminerad och en inte helt okänd kammaråklagare hörde av sig till henne. Han ringde upp igen och igen, skickade sms, pratade in meddelanden på telefonsvararen, ömsom sluddriga kärleksbetygelser, ilska, tillmäten som jävla hora, din jävla fitta och hot som om du inte svarar är du slut. Jag ska se till så att du blir svartmålad. Bara ett av många exempel i det här uppropet. Fruktansvärt. Tack mycket snälla. Mycket allvarligt. Tack för att du kom hit. Ja, tack själva.